Men gud Petter, vad tjusig du är. Har du nya kläder? Ja, men det är trevligt att du frågar, Thomas. Det är nämligen så att det här avsnittet som vi har tillsammans med Omar, ett dunderavsnitt. Ja, gud ja. Som vi faktiskt redan har spelat in och som blev väldigt, väldigt, väldigt roligt. Ja. Det är i samarbete med Emily Mann. Ja. Ett mode för män på internet. Och vi har ju en historik med Emily Mann. Ja. De var med och trodde på oss från början. Ja. Det är vi som är Tom och Petter. Vi ska få praktisera på Emily Mann i en vecka. Så proffsiga. Men nu är vi tillbaka och har ett samarbete. Ja. Så att det här är alltså Emily Mann, för er som inte vet det, så är det dit man ska gå om man söker efter mode för män. Ja. Och att bara gå in där, scrolla, se vad som finns. Jajamän. För att ni kommer hitta minst 10 000 grejer ni tycker om. Ja, exakt. Ja, okej då. Ja, och det här har jag på mig också väldigt vackert. Ja, men Det är så jag kan, när jag ser mig själv i kläder, då säger jag, oj vad vackert. Det här är mycket bättre än utan. Så därför gå in och hitta era kläder på Emily Mann. Och tack för att ni är med oss. Det kommer hända roliga saker mellan parterna i framtiden. Ni får ju hålla utkik. Gör det. Ja. Och nu börjar avsnittet. Ja, Omar! Du är ändå van vid att höra din egen röst. Ja, exakt. Så det här kommer inte som en chock för dig. Nej, exakt. Jag känner liksom, älskar att höra mig själv. Ja, men bra. Nej, men det är många som ryggar tillbaka så här. Jag vill inte höra min egen röst. Nej, men så är jag när det kommer till att faktiskt prata. Det är därför jag typ inte gillar poddar. Ja. Men du har haft... Ja. Nej, men det är mest med mig. Alltså, när jag pratar, jag gillar inte att höra mig prata typ. Är det därför du sjunger? Ja. Jävlar vilket scoop, direkt få reda på det. Nu vet vi varför du sjunger. Jag måste också berätta en annan rolig grej. Jag har tänkt igenom min outfit för det här. Den här kepsen är genomtänkt för den här outfiten. Jag tycker det ser så jävla nice ut när, du vet, när celebrities kommer till så här radiostationer och de är typ fett trötta så här. De ska göra intervjuer typ i så här en kvart och prata om sig själva typ. Då kommer de alltid med så här kepsar, bara så här. Har du sett Howard Stern eller? Är det därför du... Howard Stern, har du inte sett den? Nej. En amerikansk radioprofil som är typ en av de största. Han är snuskig som fan. Ja, han är snuskig sin helvete. Han har i typ 25-30 år har han haft en radiokanal där han intervjuar kändisar och pratar om allt. Och det ser så jävla coolt ut när de här kändisarna kommer in i New York och de har rätt långa rockar och är superstjärnor och en kaffe och liksom och en så här, keps här och exakt. bara, så... Och typ kanske till och med en luva över kepsen. exakt. Tom har också gjort sig fin för den här intervjun att du ska komma. Jag har klippt mig. Ja, jag ser Precis. det. Du ser fräsch ut. Ja. 20 minuter sen. Jag är inte superkändis så då måste jag försöka vara fräsch. Nej, men det är inte... Nej, Jag skulle inte kunna pull off massa ringar och ett sånt där men halsband. du fattar vad jag menar, det är lite genomtänkt. Jag vill så här, jag gillar det, jag uppskattar det här är liksom podd-viben idag. Men genomtänkt, det rimmar inte speciellt mycket med vår podd. Nej. Det är inte riktigt så vi jobbar. Nej. Vi kör mer uppstuds och nej, men det funkar skitbra. kommer du nog märka inom ungefär 2 minuter. Jag har dock planerat några frågor på spanska. Just det. Men vi kommer till det sen, jag behöver samla lite mod. Ja, nej men det... Jag kan ju inte... No pressure. Ja. Men du kan liksom... spanska va? Ja, men det där funkar det här? Jättebra. Ja. Du är ett proffs. Men du kan spanska? Jag kan flytande spanska. Okej, så då kan kanske Omar både ställa frågan och svara på den. Ja. Och så jag måste också bara säga, apropå, för du sa att du hade haft en podcast med ditt band. My Girl, den låten. Min flickvän var med i musikvideon. Är det hon? Ja. Var ni tillsammans då? Ja. Va? Är ni tillsammans idag? Ja. Va? De har barn. Vi har barn ihop. De gjorde barn när de kom hem ifrån din musikvideo. Fan vad sjukt. Men grattis. Hon klipptes bort. Va? Ja, så det var, jag tror att hon bara är med i slutet. Men jag fick se liksom en version där hon var med mycket. Och sen så valde ni att dansa mer, vilket ser helt otroligt ut. Men jag älskar den låten. Den är liksom, för det känns som att ni sjöng den till min flickvän. Så att när jag lyssnar på den så är jag så här: my girl, that's my girl. Fan vad sjukt. Men det var till henne, eller hur?
Vad sa du? Det var ju till henne. Ja, ja, klart. Ja. Hon var vald för att vara i videon. Exakt, ja. ni hittade henne, sen ni gjorde en låt om Exakt. henne. Ja. Väldigt gulligt. Men du, hur mår du nu? Hur mår du idag? Jag mår bra faktiskt, inte bakis från gårdagen. Nej, bara det. Det är jättebra, så jag mår bra alltså. Men du drack inte så mycket igår, dricker du någonting? Väldigt sällan, jag drack ju igår, men inte liksom, jag drack ju minst av alla där. Drack du igår? Ja, det gjorde jag. Det ser man ju på, jag är lite svullen. Så har du varit bakis idag? Ja, men min röst, jag når ett helt nytt register. Okay. Så att det märks att jag är inte riktigt där. Men vad skulle ni säga är mycket? Hur många enheter är mycket för er? Ja, med 5 öl, några drinkar och några shots. Ja, det är mycket. Det är verkligen det. Eller är det jättemycket? Nej, det känns som att många av mina polare tar så här 6, 7, 8 öl typ. Ja, men gud. Och då blir de 12. Okej, så här, okej. 3 öl. 2 drinkar. En hot shot. Det är ändå mycket tycker jag. Ja, men det är en bra början tycker jag. Ja, men Petter, du är ju det är lite mer svajigt för dig. Jag dricker inte så mycket, eller jag dricker inte så ofta. Nej. Så att det där har varit en perfekt kväll för mig. Jag är ostoppbar. Jag är ett hål som inte går att fylla när det kommer till sånt där. Faktiskt. Det är ingenting som man ska skryta om, men lite ändå. Så jag vet inte om man ska skryta om det. Jag tycker nog det att du sa precis att du var alkoholist. Ja. Blek och alkoholiserad. Ska vi börja om? Eller? Kan vi ta det där på spanska? Det som har hänt. Ja, hur säger man allt det här vi har sagt på spanska? Oh my god. Oj, vad snabbt det gick. Om vad? Hur säger man allt vi har pratat om? Säg så här, jag oroar mig för Petters alkoholintag på spanska. Yo me preocupo bla. Yo me preocupo mucho por alkoholintag, jag vet inte hur man säger. Den är svår. Den är svår. Alkoholintag. Porque bebes mucho. För att du dricker mycket. Tack så mycket. Det är det enda folk kommer veta i den här. Om du blir igenkänd i Brasilien så kommer de Pedro, alkoholista. Muy beverage. Aj. Oh my god. Anledningen till att de börjar direkt prata om sprit här, bakgrundshistoria, det är för att ni har ju väl samma. Har ni samma bolag? Ja, men vi kanske. Vi har inte signat än. Men vi var på samma julfest. Exakt. Tens julfest. Ja. Just det, som är musikproducent. Skivbolag heter det. Just det. Bra. Så där var vi, käkade julmiddag. Det var mycket trevligt. Julbord, vi gjorde lite quiz. Var du med på quizen? Jag var med på quizen. Men jag hade inte så mycket att ge. Eller jag visste att det var The Holiday filmen, när de spelade upp ett ljudklipp. Just det. Ja, och det är för att det är Veras favoritfilm och jag har sett den för många gånger. Så jag var inte stolt, men jag var stensäker. Jag fattar. Vad är din favorit på julbord? Vilken rätt? Alltså jag skulle nog... Jag älskar den här potatisen som är strimlad potatis. Janssons frestelse. Absolut. Så jävla fan vad trevligt. Nej, men det är så gott. Om jag säger rödbetssallad, vad säger du? Ja, jättegott. Det är faktiskt de grejerna som jag äggas mest av på jul. Och vörtbröd. Vörtbröd. Nej, bröd ens. Julvörtar. Varmt bröd. Nej. Det är gott. Julskinka med senap. Men grejen är att jag vill inte äta julskinka mer för att det behövs inte, känner jag. Men är du, ska du bli vegetarian eller är du vegetarian? Nej, alltså jag försöker minska på att äta kött liksom. Och jag känner att jag smakade julskinkan igår. Bara julskinka med lite senap. Alltså så jävla gott också alltså. Ja, men jag tog lite för mycket senap, det blev så jävla starkt. Jag var inte alls beredd på det. Nej, inte jag heller. Det var en bra senap alltså. Jag trodde jag hade ätit liksom 10 jalapenos. Jag bara, vad fan kom det här ifrån? Sen gillar jag också laxen, råa laxen med typ lite flingsalt och citron. Oh my god, det är sushi. Så gott. Sushi. Nej, jag ska julbordssushi. Jag gillar julpadtajen mest. Va? Nej, men vi vet vad du menar. Du får gärna komma till oss vegetarianer. Alltså, jag kommer inte. Ja, du är vegetarian? Jajamän. Nice. Men vi måste tänka lite nu, för att julen har redan varit. Just det, julen har redan varit. Och det är snart Mello för dig. Ja. Vi har jättemycket att prata om. Jag vet inte om vi ska gå in på Mello nu,
Vi kör bara hur ni vill. Ja. Hur känns det att vara med i Mello igen? Det känns väldigt nervöst, skulle jag säga. Det här är 3:e gången. Ja. Ja, första gången var med bandet, andra gången var jag själv och nu 3:e gången själv. Ja. Som solo, det känns nervöst men också kul att kunna få visa upp mig lite igen. Det blir en comeback. Alltså jag vill inte kalla det för comeback, för om jag åker ut så är det jättestelt liksom. Så att jag vill helst inte såhär. Ja men du är tillbaka med såhär, yeah! Nu ska jag såhär ha min revansch. Ja, nu tar jag Amerika. För tänk så åker jag ut och kommer sist igen. Det är jättejobbigt. Kom du sist förra gången? Näst sist. I finalen? Vi ska bjuda in. Nej, min deltävling. Men just det här minns jag. Men min låt är en av de mest streamade det året. Men det var ju någonting knas med röstsystemet för alltså både när de började hålla på med de här apparna i Melodifestivalen. De ändrade ju också någonting med så här åldern och typ så här, att äldre röster vägde mer typ och så här. Jag vet inte om det är så fortfarande, men alltså I don't know. Det är därför jag inte vill vara kaxig längre. Så här, jag är nervös, men det ska bli kul. Alltså det ska bli jävligt kul att bara få köra. Samtidigt som jag gör massa andra grejer det här året då, eller vad man säger. Men om vi jämför med förra gången du var med, så har du ju då varit med i supersuccén Young Royals. Och det har ju hänt jättemycket grejer för dig efter det. Hur mycket följare hade du innan? För du hade ändå mycket. För vi pratade med Edvin om det. För han gick ju från 0 till miljonen. I princip. Jag gick från 182 000 så till 182 000 till 1 350 000 har jag idag, typ något sånt. Helvete, vi kan inte skicka dig till Eurovision. Nej, men det är med de siffrorna. Ja, det hade varit kul. Vi ska göra allt vi kan. Det är ju en automatisk vinst i Euro. Du är ju klar. Tror ni? Nej, men vi ska inte ta ut någon seger i förskott. Du sänker ribban, jag höjer den. Men vi pratar om det. Du är ju 23 år gammal och har redan hållit på i över 10 år. Du var med i Talang när du var 11. Och sen så startade bandet 2013. Så det är 10 år. Du har varit popstjärna alltså så himla länge. Det är helt stört. Du har redan hunnit vara med i ett boyband och det splittras. Du har solokarriär och alltså på den korta tiden. Det är sjukt alltså. Det är en hel livstid. Och du är 23. Ja, alltså boyband-tiden känns verkligen som en helt annat, alltså det känns som ett helt annat liv typ. Det känns inte som att det har hänt. Hur var den resan? Hur var det att komma in i det? Alltså berg- och dalbana. Verkligen en berg- och dalbana. Men det var ju, alltså det var fantastiska tider. Alltså det var ju, alltså det är liksom inte många som får uppleva det vi upplevde liksom. Nej. Det är så här. Det är bara så sjukt. Hur var, för ni var ju 13-14 då? Ja, 14-15. För att de flesta boybands sätter ihop när de är typ 16, 17 och 18. Alltså det finns ändå, jag tänker One Direction var 17 och alltså att det finns Westlife var 40. Exakt. Trio med Bumba var 75, men det är inget boyband kanske. Men ni var väldigt unga. Hur kommer det sig att ni sattes ihop? Vem var det som gjorde det och så vidare? Alltså det var ju skivbolaget då som startades och de ville hitta nya svenska boybandet typ. Och de hade i mål av att så här, det här boybandet kommer inte vara som alla andra boybands, utan det här boybandet ska kunna dansa liksom. Alltså främst. Så de gjorde ju auditions på dansskolor och letade killar som kunde dansa liksom. Unga killar, och sen då hittade de ju de Felix, Oskar och Oskar på en av dansskolorna. Hur hittade de dig? Mig hittade de typ några månader innan via YouTube. På grund av Talang. Mamma la ut massa videos på mig när jag sjöng på Talang-tävlingar på Köpingscentrum typ. Jag uppträdde med Erik Saade på Kristallengalan när jag var 11. Och typ lite sånt där. Och jag tror att det var liksom via de grejerna som de typ hittade mig. Du är som Bruno Mars. Vadå? Nej men det finns något klipp på honom när han är så här Elvis impressionist, när han är typ 6 år gammal.
och är utklädd till Elvis och kan göra allt han gör. Och man bara så här: va? Alltså redan från början en stjärna liksom. Ja, sjukt. Ja, nej, så att det var ju typ på den vägen de hittade mig. Sen ringde de mina föräldrar och bara: vi är ett skivbolag, vi är alltså based i Stockholm och vi vill starta ett boyband och vi är intresserade av er son typ. Och då åkte vi till Stockholm och hade möte och sen så rullade det på liksom. Vad var första intrycket av resten av gänget? Det var bra, vi träffades för första gången alltså i en danssal, dansskolan, där de har gått på dans liksom typ hela deras liv. Med en koreograf och dansare, och så dansade vi första gången. Men hade du gått på dansskola eller? Nej. Du var ju självlärd. Ja, självlärd hemma typ, så jag var inte professionell dansare medan de var det. Så för mig var det också så här, alltså ett challenge alltså. Och det visste inte jag då, men när jag kollar tillbaka idag, jag bara fan vad jag sög på dansa. Jaså? Ja. Alltså var du sämst i gänget i början? På dansa ja, 100 miljoner %. Men vad sen efter ett år eller 2 jag kom ikapp. Ja, bra. Du hade det i dig. Felix halkade efter menar du? Ja, exakt. Det var de blev dåliga. Fan, de var alltid lite före mig alltså. För att, alltså de har ju dansat sedan de var 5 typ. Så jag fick verkligen lära mig stenhårt, alltså från 0 till 100, och då skulle man liksom vara i danssalen 8 timmar om dagen och repa dans. Det de har gjort hela sitt liv ska jag göra från liksom 0. Ja, det är helt sjukt. Så det var så här fett kämpigt. Fick ni vara med och skriva låtarna? Nej, inte från början. Nej. Utan då, det vi gjorde var vi spelade in alla låtar. Och sen så gjorde vi ju alla våra koreografier och våra uppträdanden och allting, allt live. Det vi gjorde på scen, liksom showmässigt gjorde vi tillsammans. Tyckte ni om låtarna när ni hörde dem? För det är en jävligt sjuk grej att få så här presenterat för sig, bara det här ska ni sjunga. Ja, alltså det var inte bestämt. Det var så här, vad tycker ni om den här? Låt den testa spela in den, vi testar det här, boom. Men det var ju så här, då var vi 14-15, vi visste inte så mycket bättre. Och det var ändå nice låtar. En av de första var ju Build a Girl, som var en av de så här, mest populära typ. Och den var ju ändå nice, vi gillade den liksom. Så att vi bara körde på typ. Men idag när man kollar tillbaka så tänker man så här, vissa låtar är så Du skulle inte ha släppt dem själv helt enkelt. Nej, verkligen inte. Men hur lång tid tog det innan det slog för er? Typ en vecka. Ja, det var så. Det gick fort. Det gick jättefort för att vi fick ju alltså vår start var ju öppna för Bieber i Globen. 300. Fy fan, vilken start. Och då hade vi känt varandra i typ 1,5 månad eller 1 månad. Då hade vi dansat tillsammans i 4 veckor typ. Alltså det var så här, så från ingenstans. Perfekt publik. Alltså Ja, men det var ju liksom 13-åriga flickor. Och vi kommer ut dit vid 14-15. Och så liksom och killar då obviously. Och jag. Och du. Nej men alltså det blev liksom en hysteri direkt. För att jag tror att det var det som gjorde lite Foos startgrejer. Det var liksom jättegalna believers, alltså som ser oss. Tidningen skriver, eller tidningen Aftonbladet säkert, jag kommer inte ihåg vilken tidning det var, men de bara det här nya svenska boybandet öppnar för Bieber det första de gör, 3 nätter i rad, alltså det är 16 000 gånger 16 gånger 16. Och sen typ några dagar efter det så släppte vi vår första musikvideo, och sen vår andra veckan efter det, och sen fortsatte vi, och då så bara alla siffror bara flög liksom. Träffade du Bibi? Nej. Va? Varför fick du inte träffa honom? Jag vet inte. Försökte ni? Vi försökte, och vi sa till liksom skivbolaget, vi bara så snälla, vi vill verkligen träffa honom. Och det ville ju de också, det är väl klart de ville ha en bild med oss och han liksom. Men hans crew bara nej. Och vi vet inte varför egentligen. Men jävligt synd. Nu ångrar de sig. Ja, nu ångrar de sig. Bieber bara, ja, exakt. Men det känns, Bieber var en annan Bieber då än vad han är. Ja, absolut, det tror jag. Jag tror att då mådde han kanske inte som bäst, tror jag. Nej, fy fan vilken press. Alltså om det var press på er, pressen på honom måste varit helt sinnessjuk. Ja, förstår det liksom. Ja, men härligt. Ja. Vilken härlig press. Hur kommer det sig att alla i det gamla Foe är så jävla bra skådisar? Ja, jag vet inte. Det är konstigt, och det är också så här. Nu är det i och för sig bara elakt mot alla andra. Ja, men hälften av er. Men grejen, jag tror att alla tre, alltså Oscar, Felix och Ogge, jag tror att de liksom gjorde teatergrejer-ish när de var små, för att alltså på deras så här dansskolor, de gjorde sånt där.
lite teatermusikal, lite skådespeleri, lite dans. Alltså så att de har växt upp med det liksom. Men har du drömt om att vara skådis också? Ja, det har jag. Ja. Men jag har aldrig vetat hur man gör. Eller vilken väg man tar. Men vet du hur man gör? Eller hur har du gjort nu? Jag hade turen att lära känna en skådis. Som blev en av mina bästa vänner liksom. Hon heter Felicia Trudsson. Hon är en skådespelerska. Jag träffade henne för första gången slutet på 2019. Och sen 2020 på sommaren där så började hon casta för Royals. Och då frågade jag henne, vad är det här typ? Hon bara, det är en Netflix-serie. Handlar om en prins och det här typ. Jag bara, va? Jag ska vara prinsen. Så då fick jag kontaktuppgiften utav Felicia då. Och då så mejlade jag och bara, hej, jag vill kasta. Det här är jag, skicka en bild på mig. Så skickade jag en video på mig och bara, snälla, jag vill kasta. Och så bara fick jag kasta. Förlåt. Fuck! Nej men Thomas! Nej men jag vill fråga för att när man får en sån roll och du har inte skådespelat förut. Nej. Och vi gick ju lite skådesskola och man pratade om massa olika tekniker och saker som man kan, hur man ska lära sig, hur man ska skådespela. Inriktning film typ då? Ja, inriktning, teater och film och liksom alltså, allt möjligt. Men själva liksom att vi skulle bara göra olika tekniker, alltså method acting, Meissner, man fick prova olika tekniker hur man skulle angripa en scen som man säger. Men hur angrep du den här rollen? Vad gjorde du för att preppa inför den här karaktären? Alltså vi preppade ju tillsammans några dagar. Båda regissörerna. Vi fick en jag kommer inte ihåg vad han hette nu. Edvin Ryding. Nej. En skådis mentor, coach typ. Från USA. Fan vet han? Marcus, nej. Matthew McConaughey. Nej jag vet inte. Vi säger Matthew McConaughey. Ja, vi säger det. Och han var i alla fall skitgrym och han hjälpte oss jättemycket och det var liksom vi maincast, jag, Edvin och alla andra. Och där så gjorde vi övningar mot varandra. Så här, vi skulle alltså jättekonstiga övningar. Men bland annat det gjorde vi då. Vi gjorde massa konstiga övningar vi aldrig hade gjort innan. Och sen så, alltså jag läste manus. Men grejen är att jag var ju nybörjare så jag visste liksom inte hur. Alltså jag kommer ihåg någon gång när, alltså i början jag sitter där och typ lär mig typ en scen som jag och Edvin skulle göra eller någonting. Så kollar jag på Edvin när han sitter där. Han sitter med ett sånt här fucking block och skriver ner jättemycket saker. Och så bara läser han manus typ och så bara skriver han ner massa jävla grejer och typ en cirkel med pilar så här och bara värsta. Vilket svin att stressa dig sådär. Och jag bara sitter där och bara not gonna do that. Nej. Men han har ju också varit skådis i 20 år. Han är bara 18 men han har ju varit med så jävla länge. Ja, exakt. Så att alltså han vet ju liksom hur man förbereder sig. Och alla skådisar som har hållit på ett tag, de har ju sin grej liksom. Men det finns inga rätt och fel. Nej, det finns kanske inte rätt och fel, men jag tror att det finns saker som hjälper en att så här, göra karaktären mer tydlig liksom. Som att man skriver ner så här, vad tänker man, hur kan den här karaktären tänka typ eller sådär. Men det har inte jag riktigt gjort ännu. Jag ska faktiskt försöka göra det till säsong 2 för att verkligen dyka ännu djupare liksom. Kommer du äta pasta med ketchup då? Jag hoppas inte det. Så jag hoppas jag det var det värsta med hela inspelningen. Dock, alltså vet du, jag var så hungrig de dagarna när vi filmade de scenerna. Ni ser ju hur mycket jag trycker i mig mat. Jag gjorde det för att jag var hungrig och det var gott. Jaha, jag trodde det var method acting. Alltså att du verkligen bara gick in i det. Nej, jag var hungrig som fan. Tagning nummer 20. Kan vi ta den här igen? Så här, ja, och de sa till mig hela tiden, för jag småkäkade emellan tagningarna. De bara, ät inte, du kommer bli mätt, du måste äta mer alltså, när vi filmar. Jag bara okej. Så det var typ jobbigt att hålla sig från att inte äta. Och sen när det väl gällde då bara hävde i mig. Men nej, så att, alltså, jag vet inte, jag har inget svar på så här, hur jag gjorde. Utan jag var bara så jävla, alltså jag var så taggad och glad. Men för att det som jag också tänkte på, det var ju att både du och Felix, ni har ju liksom inte gått så här, men först så ville vi prova skådespelare så att jag var liksom trädgårdsmästare 2 i Skumtimmen, utan ni går ju direkt till en Netflix-serie.
Skulle vilja testa skådespeleri? Huvudroll. Ja, exakt. Vill du prova skådespela? Vill du ha huvudrollen i den här Netflix-serien? Det är faktiskt sjukt, alltså när man tänker efter. Men frågade du aldrig, vad fan, är ni säkra? Vadå? Alltså att när de sa, du får rollen, att du sa, är du säker? Nej, du tänkte, ja men det är rimligt. Jag började skratta när han sa till mig att jag fick rollen i luren. För att jag hade castat i 1,5 månads tid hade jag blivit inkallad 1-2 gånger i veckan för att göra grejer hela tiden. Liksom så här, mot andra skådespelare och liksom fick göra massa saker hela tiden. Och jag hade inte fått rollen, utan de testade mig hela tiden liksom. Men jag var osäker på att så här, men vadå, de kanske kan säga nej när som helst. Alltså jag vet ju inte om jag får rollen bara för att jag gör det här och det här typ. Så att jag hade kastat så länge, och sen till slut det sista jag gjorde innan jag åkte hem till Göteborg, där jag fick reda på att jag fick rollen, det var att jag och Edvin och crewet åker på sommaren liksom till slottet och filmar en testgrej på slottet i hela dagen. Och det är så här, varför skulle jag göra det här med Edvin om inte de vill ge mig rollen? Så att med tiden, jag började bli mer och mer säker på att det här är min roll. Alltså, punkt. De testar mig hela tiden. Vi spelar in en månad. Jag är här, jag är på slottet nu. Jag liksom ska sjunga och göra det här med Edvin. Vi har liksom boxers och ingen bara överkropp på en säng och liksom ska spela in en liten test. Det vore konstigt om de tog in Joel Kinnaman efter det. Men vad sjukt, nu har vi... Sjukt om du hade gått ut för dörren och så sitter det alltså 15 andra personer i boxers också. Du bara... Okej. Nej men så att när jag väl fick samtalet, jag bara, hallå, tja, vi har glömt berätta för dig. Exakt. Jag trodde någon hade sagt till dig för 3 veckor sedan. Ja, du har ju varit och spelat in på slottet. Ja, fan, du fick ju rollen för länge sedan. Verkligen. Så jag bara, vi erbjuder den rollen. Jag bara yes. Fan vad skönt. Smutt. Men så det var bara, alltså jag andades ut för första gången på 1,5 månad. Men alltså blev du inte nervös? När då? Alltså av att bara, jävlar, okej, nu har jag den. Nej, jag kunde andas, alltså jag tror inte ni förstår, det var så många sömnlösa nätter den tiden, den perioden. Jag kunde inte sova för det, jag var så hungrig för den här rollen. För det var det enda jag hade på gång liksom, det enda som fanns i min kalender, det var det här liksom. För att allt som hände med corona. Och det blev så jävla bra, alltså du är så jävla duktig. Ja, det var verkligen bra. Jag blev så imponerad av båda två i hela ensemblen är jätteduktiga, men det är coolt att få se någon göra debut på det sättet och vara så bra. Man blir väldigt taggad på att se mer och jag är fan riktigt taggad på säsong 2 alltså. När spelar ni in? Februari. Det är ingen bra timing. Vem är det som kastar? Det är ingen bra timing. Nej, det är ingen bra timing. Vad har du tänkt? Det är ju precis när du ska sjunga. Jag kommer ju köra Mello 5 februari i Malmö. Första veckan. Förhoppningsvis går jag vidare. Ja, verkligen hoppas. Och då veckan efter det, jag vet inte exakt när, då börjar vi spela in Young Royals. Så att jag kommer behöva göra antingen semifinal eller final eller båda två under inspelning liksom. Jävlar, jag blir stressad bara jag vet att jag har tvätttid i natt. Kan Edvin vara med på något sätt om du är i final? Mello. Alltså på scen och lära sig någon koreografi kanske? Typ en kyss när jag avslutar låten. Exakt, jävlar, då hade det sprängt masterna. Jag hade sprängt masterna om ni gick in. Det var som och... hade hänt alltså. Fan vad fint. Men bara en liten pitch. Jag och Petter och Edvin, vi lär oss en koreografi där vi bär fram honom. Och det sista som händer är en kyss. Hur känner du för det? Ja. Eller är det redan... Vem är det som bestämmer sånt här? Det beror på om Edvin vill kyssa mig igen liksom. Det tror jag. Han kanske är ärrad. Han sa... För att det är jag. Ja, han såg lite slafsig ut tyckte jag. Det måste jag ändå säga. Har du fått in mycket förfrågningar efter Young Royals? Det har jag absolut. Ja. Vilket är jättekul. Verkligen. Har du kunnat ta det då? Eller?
har det varit någon roll, alltså kommer du göra något mer? Ja, det är mina film. Jag menar, ja nu menar jag film. Ja. Jag har faktiskt varit på en casting idag. Är det sant? Men det här är ingen casting. Nej. Nej, vadå? Det här är ingen casting. Alltså du bör... Jaha, nej, fan. Fast vi filmar ju. Även fast vi filmar, så är det ingen. Så du har inte varit på någon casting idag, det här är vanligt. Men okej, vad spännande. Du kan inte säga någonting om det såklart. Nej, absolut ingenting verkligen. Men det är något väldigt, väldigt, väldigt fett. Men det är absolut inte klart, och det var min första casting och jag vet inte ens om jag kommer kunna. Och liksom, det är mycket planering som måste göras. Men det är en huvudroll. Vadå? Den castingen som, alltså de castingarna du gör nu? Nej, det är blandat. Okej. Det är det absolut. Vad är drömrollen? Det som är menat. Typ, känner jag. Alltså jag har ingen så här specifik så här drömroll, utan jag vill bara, Simon var liksom meant to be. Det är min drömroll. Simon är min drömroll. Jag tänker Petter vill gärna ha mantel eller någonting. En mantel? Mantel, någon typ av scen. Alltså du menar i Royals? Nej, inte Royals, utan bara, jag vill vara med i en film där jag kan bära en mantel naturligt. Alltså du vet, Game of Thrones, Vikings, någonting där jävlar. Typ Pirates of the Caribbean. Jag vet inte, allt med mantlar bara. Vad kul att Petter var med, lite kort som statist i Young World. Så står med mantel. Jag springer förbi i bakgrunden med mantel som en fågel. Vad i helvete? Gud. Det går att lösa. Du är stjärna, du löser det där. Ja, alltså vad fan ska vi försöka göra för att få vara med egentligen? Ja, vad fan ska man behöva göra för att få en jävla Netflix-roll? Så ni hade ju kunnat vara typ så här idrottslärare typ. Gärna. Jag vill ha tajta byxor. Ja. Det är det lite komiska idrottslärare typ. Ja, vi vill inte förstöra serien. Så det är bara det. Jag tycker Tom känns mer som en träslöjdslärare. Men det kanske inte finns det på internatskolor. Nej, inte träslöjd. Eller stuckaturslärare. Exakt, stuckatur. Jag är bara anställd. Hamrade uppe. Men har du nu med musiken och med skådespelandet, har du någon prio som du känner så här, just nu vill jag utforska med det här, för att alltså jag tänker att skådespel är så nytt. Är du mer taggad på det nu? Jag är väldigt taggad på det. Men jag vill verkligen att min musik ska sätta fart. Dra igång. Så att jag tror att verkligen där ligger mina tankar om min dröm. Jag vill verkligen få uppträda liksom. Bara få sjunga, uppträda, göra nice shower och liksom tv-shower också gärna. Så här snygga liksom nummer på en gala typ. Alltså så här, göra något fett. Men perfekt. Släpper du någon musik snart? Jag släpper musik 7 januari. Alltså den är släppt då kanske? Ja, då är den släppt. Så den är redan ute. Vad heter den? Den heter i alla fall Mikasa Sukasa. Släpper den 7 januari. Min ost är min ost, betyder det va? Ja, exakt. Något sånt. Min ost är min ost. Din ost, min ost. Väldigt taggad på det. Är det musikvideo? Ja, jättefet musikvideo. Jag är så glad. Och fet koreografi, fet sång, fet allt. Jag vill bara gigga nu liksom. Det är det enda jag vill göra. Hur kommer det sig att du släpper det här innan Mello? Jag vill starta året starkt. Okej. Och den här låten är väldigt stark tycker jag. Och det stod faktiskt mellan den och Moving Like That som jag kommer köra på Mello. Vilken av dem jag skulle köra på Mello. Men till slut så blev det Moving Like That, för jag tror att det passar lite bättre. Men sjunger du på spanska den Mikasa Sukasa är bara engelska förutom Mikasa Sukasa. Okej. Och Moving Like That, det är all engelska förutom en mening på sticket. Och det är på finska? Ja. Eller? Sticket är på finska. Försade jag mig nu? Nej, det får du väl säga. Gud vad panik jag fick. Nej men vi kan klippa bort. Det är inte live det här, vi kan klippa. Gud. Men du borde ju släppa någonting där någon line är på portugisiska. För de har så mycket fans i Brasilien. Ja, det är sant. Men jag pratar inte portugisiska. Ja, men bara en liksom liten nugget till dem. Ja, det kan du väl bjucka. Vi har fått, det är så intressant för att
När jag lägger upp att du ska komma, då hör ju liksom 20 fankonton av sig till mig. Och lägger upp stories, alltså min story, delar den. Och alltså så här, hur känner du kring det? Tycker du att de tar din liksom... Nej, men det är bara, då tänker jag så här, hur ta inte min bild utan att credda. Exakt, tagga mig. Nej, de gör ju det. Så jag får ju. Men då tänker jag, hur är det för dig? Alltså om det är så många som hör av sig bara inför det här till mig, hur många hör av sig dagligen till dig? Kan du gå in på, alltså orkar du gå in på dina DMs liksom? Jag brukar faktiskt gå in på mina DMs. Jag tycker det är ganska kul att läsa vad folk skriver. Och också, särskilt när jag lägger ut någonting på story, så tycker jag det är ganska kul att se vad folk säger om den storyn. För att det får mig att så här förstå lite hur folk typ kan tänka. Alltså det var någon gång för någon vecka sedan eller 2 veckor sedan, då var jag på gymmet. Skryt. Det syns. En äldre gubbe på typ 65 år här i omklädningsrummet, och han kollar på mig och han bara, kan inte du ta en bild på mig? Och jag bara okej. Så jag tar han ger mig sin telefon, jag tar hans telefon. Så sätter han sig så här jättebredvid och bara i omklädningsrummet. Var han naken eller vadå? Nej, han var inte naken. Men i alla fall, och den bilden fick jag, för jag pratade med min kompis Joel på FaceTime. Och då så filmade jag när jag tog bilden på honom så här på FaceTime, och han screenade. Och den screenbilden när man ser gubben liksom, la jag ut på story. Men jag var fett rädd för att, alltså nu för tiden brukar jag vara ganska rädd för att det är så många som ser vad jag lägger ut. Och det är svårt att bjuda på sig själv ibland, för att så här, man vet aldrig om folk tar illa upp eller inte, och om man kommer få skit för det eller inte. Fattar ni vad jag menar? Så jag är fett så här försiktig med vad jag lägger ut. Men nu la jag i alla fall ut den här grejen på gubben, och så skrattade jag typ. Och då fick jag lite panik, för jag bara, tänk om folk tänker så här: det där är någons farfar, hur kan du skratta åt honom? Typ. Och då gick jag in till exempel, på DM, så läste vad alla svarade för att säkra mig att säga okej, vad säger folk? Direkt när jag la ut. Men då garvade alla bara, så jag bara okej, det är chill typ. Men får du något hat på sociala medier? Ja, jag har fått lite, men det är inte jättemycket. Men har du fått så här dickpics och sånt där skickat till dig? Ja, det har hänt. Det har hänt. Tyvärr. Men nej, det är ju sjukt. Du gör polisanmäler? Nej, skiter i det. Nej, alltså jag bara oj, hejdå. Men de kan ju inte se att jag kollar, alltså för det är ju så här förfrågningar. Just det, så jag går in på dem, och då kan jag läsa alla meddelanden utan att de ser att jag kollar liksom. Så att, du ghostar dem på något sätt. Ja, exakt. Väldigt shady. Du ska inte behöva säga någonting till dem. Nej, det är den. Nej, det tycker jag inte. Edvin hade ju också fått ett. Ja, han har ju till och med fått ett erbjudande, va? Ja, han... Någon film, väldigt härligt erbjudande. Vi undrade hur mycket han skulle få. Alltså, sa han någonting om det? Nej, men han hade inte tagit reda, alltså han hade inte djupdykt i sitt erbjudande om att vara med i porrfilm. Så att han vet ju inte. Tråkigt. Men det hade varit intressant att veta vad det hade varit värt för dem. Men jag undrar dock bara om det var så, alltså bullshit. Var det verkligen legit att någon skulle liksom... Jag har ingen aning. Men det hade ju aldrig hänt. Nej. Eller? Jag tror att de inte trodde på det själva. Pengar är pengar. Vad ska man säga? Men okej, nu kör du Mello. Du kommer vara med i Skåne. Är det öppning? Är det första? Nej, Malmö. Ja, exakt, första. Det är Malmö. Och sen så kör du Young Royals. Kommer du efter, hur länge spelar ni in Young Royals ungefär? Vi spelar in Young Royals i typ 3 månader, tror jag. Är det lagom då till att man ska gå ut och turnera lite, eller? Det tror jag. Med musik. Hur har du mått under covid-tiden med att inte kunna åka ut och göra såna här grejer? Alltså innan Young Royals, jättebajs. Alltså riktig bajsmacka. Efter Young Royals förändrades mitt liv typ. Ja, men för du sa att du hade ingenting going on. Nej, när du castade den här. Allt var helt liksom. Och det var liksom shutdown. Ja, det var för att det gick inte att gigga. Det gick inte att gigga, alltså bara att dra till studion var komplicerat. Man var tvungen att så här förboka, och man skulle säga exakt hur många det skulle vara. Det var bara värsta grejen, vad man än gjorde var så här svårt typ. Så det var fett segt för alla liksom. Sitter du på din kammare och skriver musik? Eller åker du till studion? Nej, jag drar till studion och kör. Där kommer
viben fram bara typ. Spelar du något instrument? Nej, spelar inte instrument. Den frågan skulle jag ställa på spanska. Var det det? Ja, just det. Fuck Thomas. Ja men jag har skrivit ner här. Ja då så. Ja det här är en annan. ¿Quién es tu artista favorito? Nu tar jag mina spanska frågor här. Ja, snabba spanska. Snabba spanska. Rihanna. Bra. Jag frågade vilken var hans favoritartist. Jag kunde nästan förstå det utifrån svaret Rihanna. Faktiskt. Ja, det är inte helt säkert. Det kan vara svaret på nästa fråga också. ¿Dónde quieres vivir en futuro? Jag quiero vivir en... Shit, vad svårt. Miami i Suecia. Ja. Dos casas. Minst. Men varför Miami? Håll dig till spanska nu Petter. Nu är vi... Porque Miami? För att vi har för det första familj där. Familj. Sen så är det det är liksom lilla Latinamerika typ. Det är ju väldigt mycket mycket latinamerikaner där, mycket spanska, venezuelansk mat, alltså venezuelanska restauranger finns i Miami. Är det gott med venezuelansk mat? Ja, vad är venezuelanska köket? Är det grill? Är det mycket grill? Grill, soppor, arepas, plátanos, bananer. Gud vad gott. Matbananer, man kan fritera dem, man kan steka dem. Det finns, oh my god, det här är så gott. Det heter patacón. Un patacón, dos patacones. Är det potatis någonting? Nej, patacón, det är en matbanan som heter plátano. Som du skalar, tänk dig en banan, du har skalat den. Och då kuttar du den typ så på mitten. Och sen så lägger du in båda bananerna i fritösen. Friterar dem lite grann så att de blir lite gyllenbruna. Tar ut dem, sen plattar du dem så att de blir som en kaka. Som är lite så här, inte helt förstörd men kaka liksom. Och sen så lägger du in dem försiktigt i oljan igen så att de friteras lite till. Och då tar du ut dem och så är de helt perfekta liksom, så här hårda, knapriga, perfekta matbananer med flingsalt. Och sen du lägger på, det är sallad, det är ost, riven vit ost, det är kött, kyckling, det blir som ett bröd nästan eller? Låter som potatisbullar tycker jag. Fast med banan. Nej. Men vi måste äta det här. Var någonstans i Stockholm? Kan man äta det i Sverige? Det finns faktiskt en typ venezuelansk restaurang i Frihamnen har jag hört. Jag har inte gått dit än men jag måste dit. ASAP. ASAP Rocky. Där de har bra mat, har jag hört. Jag vet dock inte om de serverar patacones, men alltså patacones är så jävla gott. Det låter alltså alla mina svenska kompisar som har fått äta min mammas patacones, de dör för patacones. Tro mig, alltså det är det, alltså min mammas patacones är det godaste som finns. Nej men jag måste berätta, det är plátano, det är strimlat kött som du har liksom gjort med massa kryddor och grejer. Men kött och banan? Ja men krispig banan. Jag tänker att det smakar ju inte banan utan det smakar krispigt liksom. Men det är liksom botten och locket. Nej, inte ett lock, bara ett botten. Kött och sen så lägger du på kål, riven kål, riven persilja, pico de gallo. Ni vet vad det är? Pico de gallo, det är den här mexikanska som man har typ på tacos eller alltså tomat med lök, en liten sallad. Vet ni inte vad pico de gallo är? Jag vet vad det är. Tom vet vad det är. Hälften av oss kan. Klart que sí. Det är ost, ketchup, senap, majonnäs över. Jävlar. Oj, ost, ketchup, senap, det låter underbart. Och majonnäs. Det är och typ kött och banan. Alltså det är så gott, ni fattar. Det är en bomb i munnen. Gud, jag blir så hungrig nu. Alltså vi har frågat dig om din musik, om ditt skådespelande, men du har aldrig varit så taggad som när du får prata om friterad banan. Helt otroligt. Jag visste inte att vi träffade en öm punkt här som var liksom jag tror att jag vet svaret på nästa fråga. Men vänta, jag måste klicka om kameran. Ja. Är de redan av igen? Har det redan gått 25 minuter sen det tog sist? Ja, men det går så jävla aldrig, fort. Har det gått 40 minuter redan mer? Nästa fråga är lo que es importante para tú, men då vet jag ju att det är vad sa du?
Vänta, vad är det? Lo que es importante para tu. Eller enligt det här betyder det vad är viktigt för dig. Men jag vet ju då att det är den här bananen. Ja, bananen. Var det helt skevt ställd fråga? Säg den en gång till. Lo que es importante para tu. Vet du vem du pratar om? Du pratar som de där minionsen i de där filmerna. Que lo que es importante para tu. Ja. Para ti. Viktigaste för mig, det är familj och hälsa typ. Och mat. Familj, hälsa, mat. Happiness. Just det. Ja, men bra. Det är happiness. Instagram. Ja, Instagram, just absolut. det. Många likes. Annars är det bra. Ja. Alltså tycker inte ni att typ så här 350 000 likes är ganska lite nu? Jo, men visst är det. Alltså jag har tröttnat lite, jag känner liksom, är jag under 400k likes då är det får jag lite panik. Jag förstår. Ja, men då kan du alltid höra av dig till oss och så kan vi dela det. Så får du 4 likes så till. Kan det få Men det var några som frågade om du skulle vilja samarbeta med någon spansk artist eller någon portugisisk eller brasiliansk artist. Är det något som kommer hända i framtiden? Ricky Martin kanske? Det är redan på gång. Är det? Är det sant? Vad sjukt om du skulle göra med Ricky Martin? Nej gud, alltså herregud. Inte Ricky Martin? Jo, jag menar på ett liksom. Det hade knutit ihop säcken med din första talang. Nej, det hade varit för fett. Ja. Jag hade dött. Är det han, vad heter han? Espandrillo tänkte jag säga, men Despacito-mannen. Ja, det nej. Okay. Nej, jag vill hellre göra med lite så här Bad Bunny. Ingen aning. Satan vad det där flög. Är det Liseberg-kaninen? Har ni aldrig hört Bad Bunny? Nej. Bad Bunny? Nej. Men jag vet vem Doja Cat är. Det spelar ingen roll hur många gånger du säger det. Men gud, alltså jag kommer snart gå härifrån. Ja, du ska snart gå. Ja. Ingen fara. Vi har bara studion nu, 20 minuter till. Fan! Okej, men nu får du säga vi ska lyssna på Bad Bunny såklart. Men vilken är din, för nyss kom den här Spotify Top Artists. Vilken var din lista? Vilka lyssnar du på mest? Det var faktiskt Ariana Grande. Oj. Ariana Grande. Ja. Vilken låt var högst upp? Kanske Doja Cat typ, eller jag vet inte, nej. Ja. Men alltså mina högsta i år har varit, jag tror att det var Ariana Grande och Doja Cat. Ja. Och Bad Rabbit. Bad Rabbit. Eller heter det så? Bad Bunny. Det är ju inte så off. Nej, det är inte. Men det har en annan svung, det måste jag säga. Alltså Bad Rabbit. Det är en gnagare verkligen. Ja. Gud. Men okej, det var dina topp. Vi har ju någonting som brukar kallas för Tony-fråga. Jag vet inte om du har sett den här. Nej. Där förut. Nej. Kul att ha ett fan här. Men vi har ett segment som heter Tony-frågor som går ut på, vi har en produktionsassistent som heter Tony. Han brukade jobba med oss, men han har gått vidare i livet och har men han har tagit ett jobb med lön helt enkelt. Ja, exakt. Så att vi är själva. Ja. Men hans jobb brukade vara att få ställa folkets frågor. För att vi har frågat, vad vill ni veta om Omar? Och så får Tony då ta skulden för ifall det är dumma frågor. Så du skyller inte på oss ifall det här är dumt. Skyll på Tony, för att det här är verkligen bara så här vad folk vill veta och hört av sig om. Fan vad intressant. Så det kan vara vad som helst och du behöver inte svara om du inte vill, men det kan vara fräckt, det kan vara super random frågor, det kan vara exakt vad som helst. Det är egentligen bara att vi gör en liten roulette helt enkelt, så får vi se vad vi får för fråga från folk. Så första Tony-frågan då? Den första frågan, och det här är faktiskt Edvin som har skickat in. Det är något... såklart, herregud. Kan han bara låta mig vara? Jag tror han vill testa dig, hur väl du känner honom. Vad är min favoritfärg? Frågar han. Oh my god. Det finns många fel svar. Fan, det är fan svårt, alltså jag vet inte. Alltså, om jag ska utgå från hans kläder så har han ganska mörka, inte så färgglada kläder på sig. Pass på att kränka lite också. Det är så att du ska mörka, ganska fula. Det var verkligen så. Asfult alltså. Lukta skit. Så grön. Fan, jag vet inte. Alltså jag har faktiskt ingen aning. Det kan vara...
Nej jag vet inte, alltså jag vet inte, jag har ingen aning. Du får bara säga en färg. Ja men jag vet inte om det ska vara färgglatt eller inte färgglatt. Det här är inte... Grå? Nej inte grå. Satan vad elakt! Det här är inte den jobbigaste frågan du kommer få eller? Svart, okej blå då, blå. Men jag ska ta Azul. Ja. Fan jag har ingen aning, gud vad jag skäms. Men han vet inte vad min favoritfärg är. Vad är din favoritfärg? Jag har ingen. Nej, eller jo jag har den, jag har en favoritfärg. Vad är det då? Är det grå? Ja det kan man tro. Känns ju rimligt ändå. Nej jag har ingen favoritfärg faktiskt. Ja, men det kanske inte Edvin heller har. Nej det är svårt för honom. Jag vet inte. Det var det som han ville förvirra oss. Det kanske är grön. För dig? Nej, Edvin. Ja. Hans favoritfärg är grön. Ja. Jag bestämmer det nu. Det är min kan alltid ringa och fråga. Nästa Tony-fråga. Ja. Vem var din första celebrity crush? Celebrity crush. Ja men riktiga, då kanske det är Rihanna alltså. Ja. Okay. Jag har varit helt besatt. Och fortfarande? Ja, nu har jag gått över till lite Ariana Grande, lite... Vilka fler är det som är lite crushiga? Alltså jag har alla möjliga alltså. Kanske på alla. Ja. Har du lätt att bli kär? Nej. Jag har en, apropå en Tony-fråga, en fördom som inte är speciellt farlig om dig. Nej. Men en fördom i att du bryr dig inte om hur mycket du sover. Som att du skulle kunna gå och lägga dig 8 eller 4 och det spelar ingen roll för dig. Alltså 4 på natten eller på morgonen eller 8 på kvällen, du bara sover. Det stämmer. Och att du inte säger så här: nu ska jag sova. Nu måste jag sova för nu är det 5 timmar kvar. Nej. Är det sant? Ja, du har rätt. Helt rätt. Snacka om... Jag kan gå och lägga mig 2, 3 när jag ska upp så här 9. Jag kan gå och lägga mig... Nej, alltså jag har ingen rytm alltså. Sover du bra? När jag sover så sover jag ju bra, men jag tror inte jag har en bra liksom sovrutin. Det har jag inte. Nej men uppenbarligen inte. Gillar hund eller katt? Verkligen depends on my mood alltså. Nu rinner mitt öga, jättekonstigt. Ja men Petter har blivit näsblod så depends on my mood. Ibland om jag känner mig lite mjukare och varmare så en hund. Om jag är lite mer så här, lite mer obrydd någon dag, då gillar jag katter. Ja men du har båda i dig. Jag har faktiskt det. Det är ganska ovanligt att... Jag älskar båda djuren. Älskar. Jag kan ha en hund och en katt, jag älskar dem. Det är fint ändå, det gillar jag. Det var någon som frågade här, jag kommer inte ihåg vad det heter, jag hittar inte för det är 1000 frågor. Men det här när man har om man har en konstig, jag sa det till dig Petter, vad fan heter det? Vadå? Det är ett ord, det är många som frågat den. Om du har någon konstig grej som du stör dig på. Har du någon pet, det här frågan, har du en pet peeve? Pet peeve är alltså någon konstig grej du är rädd för eller tycker har svårt för. Till exempel en pet peeve skulle kunna vara att du inte, alltså nu tvärtom, att du hatar konsistensen av banan. Du vet såhär konstig fakta, någonting du tycker är jobbigt som är märkligt. Ja, sandpapper. Sandpapper? Okej, på vilket sätt? Jag hatar det ljudet. Ljudet, sandpapperljudet. Det är inte roligt. När man filar naglarna, ni vet. Med sån här grej. Ja, det är filar överlag som du tycker är jobbigt. Ja, jag filar aldrig mina naglar, aldrig någonsin. Byter du på dem? Eller klipper du dem? Ja, nej jag klipper dem. Det är väl klart att jag kan göra lite så här, men det är inte för att, istället för att klippa dem. Byter du tånaglarna? Nej, aldrig, vem fan. Hade du kunnat göra det? Är du vig? Ja. Hade du kunnat... Ja, jag hade kunnat byta mina tånaglar, jag är vig. Det är helt sjukt. Det är faktiskt kan inte ni? Jag tror inte jag får upp min fot i min mun. Jag kan knappt klippa mig, alltså jag når inte ens med en tång. Jag är så fruktansvärt dålig. Du ska se. Det är alltid en risk att höften går av. Nej, där tar det stopp. För mig. Jag kan bita dina och så byter du mina. Det funkar bättre. Fan vad äckligt. Ska vi ta en sista Tony-fråga då? Ja. För att sen måste vi tyvärr börja runda av. Nej! Rodberg. Vi har ju, de har inte varit så farliga de här tycker jag, eller hur? Nej. Det är inte så att du har ryggat tillbaka och känt att du blivit kränkt eller något sånt? Nej. Inte av det? Nej. Det är lugnt. Har du krossat många hjärtan? Är du oftast på den sidan?
Det känns som att det skulle kunna vara en heartbreaker. Det kan ha hänt alltså. Det finns ju 500 000 människor där ute som är kära i dig. Så jo, såklart. på det sättet har det ju krossat. Jo, på det sättet, men jag tror också på lite mer djupare, så dating-wise har jag så här bara lite försvunnit typ. Är du svår att läsa? Ghostar? Inte ghostat, men så här bara nej, det här typ, nej, vi skiter i det här. Det är komplicerat. Är du bra på att känna av vibbar, tror du? Nej, jag tror inte det. Okay. För att jag är, alltså jag caído de la mata, så som man säger på spanska. Det är maträtt också. Återigen, jag pratar om banan, vad heter det? Nej, det är man ramlat ner från ett träd typ, som man har slagit i huvudet och inte fattar saker typ. Det är lite det. Ja, men Petter blev tappad som barn också. Ja, men det är lite det. Hur säger man, min far tappade min kropp in i en klippa. Är det också en grej? Mi padre mellan så tappade mig med caí. Slängde. han har sagt tappa, men det var slängde. Kommer, för du ska släppa ett album, va? Eller det jag ska släppa album. Men först är det singel. Först är det singlar, ett par singlar, och sen är det album. Okay. Kommer du sjunga i nästa säsong av Young Royals? Det hoppas jag verkligen. Ja. Men det vet jag inte än, för jag har inte läst nya manuset. Har du fått det? Nej, okej. Men jag kan kolla. Annars hade det varit väldigt såhär, jag har men jag skiter i det. Jag kör ju som sagt innan bara, när Edvin sitter med sina anteckningar. Nej, men förhoppningsvis. Ja. Vad har du mest komplex över? Eller har du något som du så här? Oj, jag kan vara väldigt komplex. Jo, alltså jag vill upp i vikt. Det är därför jag tränar. Men komplext, det är inte sån liksom stor grej. Men jag har alltid varit ganska smal sen barn liksom. Så jag vill verkligen få lite kött. Bygga lite muskler. Men det tror jag många. Det kände jag också när jag var yngre. Och sen så gick jag upp massa i vikt och så blev jag inte av med det. Tänk att det har aldrig varit ett problem för mig. Alltså sen barn. Du har varit smal hela livet? Nej, fet. Aha. Och inte nej men jag var ju tjock. Var du? Ja, länge. Jag hamnade i alltså puberteten när jag träffade Tom, 19, 20. Då var det var då jag slutade ju inte växa på alltså höjden förrän jag var 21, tror jag. Kom du in i puberteten när du var 19? Ja, men 17, 18, 19, 20, 21. Det var liksom 5 år. Det var dem. Jag var 1,40. Det här är en podd om mig, va? Eller? Visst är det? Nej, men jag var 1,48 när jag började gymnasiet. Muy bajo. Så att jag var ju päron. Så att det var en dröm för mig. Folk som sa så här, jag vill gå upp i vikt. Det var ju liksom att man bara Pedro es bajo. Är det så man säger? Pedro es bajo. Pedro? Alltså Pedro är ett namn. Petter är kort. Aha. Ja, man skulle kunna säga. Så kan man säga, men det är fel. Ja, eller? Men det som jag heter Petter. Alltså, jag har totalt tappat min spanska sen jag kom hit alltså. Vet du vad? Sen du kom in här. Det är någonting med oss som gör att du blir dum. Jag vet inte vad kort heter. Men det är så konstigt. Pedro es. Du kan ju säga liten bara. Pequeño. Ja. Perfetto. Nej. Nej. Gordo. Är det fel? Visste du det? Fan, du är bra ändå. Jag kan några ord. Men jag tror det är så här, du går ner i min spanska för att möta mig i hur dålig jag är. Ja, när man träffar någon som är jättedålig på engelska och man försöker kommunicera, då reducerar man sin engelska till samma nivå. Så att det inte ska bli stelt. Exakt, för att man bara säger, jag måste försöka förstå dig. Exakt, det är otrevligt om du är i liksom Paris och bara såhär, excuse me, I would like me a glass of water. Alltså så, då måste man ju liksom excuse me, I would like some water. Typ så. Och då fattar inte de varför de inte pratar franska med om man är fransk. Skitsamma. Omar, tack snälla för att du kom hit. Det var skittrevligt att träffa dig. Ja, men verkligen. Det verkar som att du har väldigt mycket grejer för dig och att du kommer rå hem allting. Ja, 2022 kommer bli ett dunderår för dig. Jag hoppas verkligen det. Ja, men och du är 23, pojk. Ja. Du är 23 år! Och sen göra 2 sjukt feta grejer innan bara februari är slut. Ja, det är fan det är otroligt. Jag är jättetaggad, jag är jätteglad och tacksam. Alltså äntligen känner jag bara. Och sen kanske ni båda gästar oss inför släppet av
Ja! Kul! Roligt! Verkligen, fan vad kul. Det hade varit något. Exklusiv intervju, det är bara vi som... Ni får bara skriver på här. Skriv på det här dokumentet. Nej men verkligen, tack för att du kom och så härligt att få snacka med dig. Ja, och följ Omar på Instagram. Inte för att han behöver fler följare. Joj! För det är fattigt där på Instagram. Omar Rydberg, också lyssna på din nya singel som kommer ut den 7:e. Ja, och rösta på Mello och håll ögonen på Netflix. För nu jävlar, nu bär av. Nu händer det grejer. Ja. Du är liksom överallt. Du vägrar. Det finns inget media som du inte tar över. Du vägrar ge upp. Nej, det är fan kul alltså. Vi ses snart. Det gör vi. Kram på det. Hej då. Hej. Titta vilken man. Vilken kär. Oj vad fin. Ja, det är stretchy, det är vad jag har på mig. Ja. Och det jobbar. Ja, exakt. Det gäller ju att vara bekväm och tjusig samtidigt för ens egen skull, för att man ska ha lite och titta där. Ja. Så att om ni också vill känna er tjusiga, så tycker jag att ni ska gå in på Emily Mann. Ja, och vilket superavsnitt med Omar. Vi spelar in det här efter. Det är därför, annars hade vi suttit med, annars hade jag klätt upp mig på samma sätt. Ja, exakt, så att vi skulle kunna vara lika tjusiga som han är i avsnittet. Nu när de är med oss så vet vi ju bättre för framtiden. Exakt. Och det vet ni också. Så gå in på emilymann.com för att hitta det ni vill ha och ut efter. Ja. Tack för att ni är med oss. Är det bra? Ja. Ja, tack.